I mitten av 90-talet stod Örnsköldsvik inför en stor utmaning. De industrier som lagt grunden för kommunens tillväxt var under förändring och utan en samlad handlingsplan riskerade staden att hamna efter i utvecklingen. Lösningen blev ett unikt samarbete mellan invånare, kommunen, näringslivet och politiken som innebar att man planerade och genomförde alla projekt tillsammans. Målet var tydligt. Att utöka regionen för att få till en större arbetsmarknad och göra staden attraktivare att bo i. Ett av de framgångsrika projekten är Botniabanan. Den nya järnvägen som gör att du kan dagpendla från Örnsköldsvik till Umeå, Kramfors, Härnösand och Sundsvall. Den utökade regionen från 55 000 till 250 000 boende och tillsammans med en välfungerande flygplats fick Örnsköldsviks högteknologiska industrier och starka tradition av småföretagande större tillgång till kompetent arbetskraft samt ett nära utbyte av utbildning och forskning via universiteten. För att ta vara på stadens koppling till havet beslöt man att satsa stora resurser på att utveckla hamnen och bygga ihop den med centrum. Utvecklingen förde med sig havsnära bostäder och en modern stadskärna. Stora kultursatsningar i världsklass har gjorts genom museet och multiarenan som lockat stora evenemang till orten och i framtidsvisionen finns en konsert- och teaterlokal inskriven. När man kopplade ihop hamnen med centrum kom Örnsköldsvik ännu närmare naturen och blev en än mer självklar del av vårt världsarv på Höga kusten. Ett välkänt varumärke. Den samarbetsform som påbörjades för snart 15 år sedan blev ett framgångskoncept för Örnsköldsvik och har lett till ökad inflyttning och tillväxt. När arbetet för att möta framtidens utmaningar nu fortsätter är grunden byggd på samma värderingar som tidigare. Handlingskraft, möjligheter och mångfald.